Den vanligaste utmaningen för stora e-handlare i Norden är lönsamhet och att bygga varumärke. Kämpar ni med en stigande kundanskaffningskostnad och investerar mycket pengar på retention? Om du känner igen dig i dessa utmaningar ska du prata med mig eller mina kollegor på Collector. Då vi hjälper stora handlare i Norden att stärka relationen med sina slutkunder och därmed både öka sin försäljning samt förbättra sin lönsamhet. Så ta gärna kontakt med oss så berättar vi mer om våra smarta betallösningar.